Snyggt. Starkt jobbat. Det långsiktiga målet, har du berättat det? Nej, jag har inte berättat det. Jag vill ju köra en... Väldigt, väldigt bra. Helt perfekt. Och som du ser, om man jämför... Skapa content när du håller på att dö på löpbandet. Idag utsätter jag mig för en riktig utmaning. Jag åkte till Activitus för att göra ett komplett triathlon-test. Vi snackar maxpulstest, laktatnivåer, VO2 max. Och ja, jag spelar in allt. Följ med när jag pressar kroppen till max och får experternas analys av mina resultat. Okej, nu sitter vi här på Activitus med Johan som ska hjälpa mig idag med testerna. Jag gjorde ju tester för 2 år sedan ungefär, då var det cykeltester. Och idag ska vi göra lite mer omfattande tester. Vill du berätta mer? Idag ska vi köra triathlon-tester. Triathlon-tester. Principen är densamma. Vi vill ju få ut dina zoner och din uthållighet på cykel och löpning. Ja. Sen så repeterar vi VO2 max-testet också för att se din kapacitet. Och syftet är för att optimera min träning då? När jag får de siffrorna, då kan jag säga bättre till dig vad du ska lägga tiden på i din träning. Just det. Det är det bästa med det. Så man inte ska hamna i det här lunket liksom, utan man ska få ut det mesta av sin träning. Ja, och sen också vara trygg i det du tränar. Alltså ha mer information på, men ska jag köra långpassen längre, ska jag köra dem lättare eller hårdare, eller ska vi lägga mer tid på intervallträning. Även om vi nu, det långsiktiga målet, har du berättat det? Nej, jag har inte berättat det. Jag vill ju köra en extrem triathlon. Och förmodligen blir det Swedman nästa år. Det har varit svinkul. Ja. Nej, men när vi har testerna, dels är vi trygga med vilka intensitetszoner du har. Men sen också, hur lägger vi upp programmet för din bästa utveckling mot Swedman? Det blir toppen. Kör vi. Vi börjar med cykel. Sen så springer vi, gör samma sak där, laktatprofil. För att återigen se dina zoner och uthållighet. Eller faktiskt din nyttjandegrad när vi väl ställer det mot VO2 max-testet sen, som vi avslutar med. Just det. Och VO2 vi avslutar med det jobbigaste. Ja, exakt så. Och det gör vi på löpbandet också. Den har jag ju aldrig kört. Har du inte? Nej, det blir spännande. Bra. Jag har bara kört på cykel. Ja. Får vi snart se det. Ja. Det är därför vi är här. Skapa content när du håller på att dö på löpbandet. Får du med? Okej, nu är det då morgonlaktat. Tror du kommer vara bättre än sist? Jag vet inte, faktiskt. Är du nervös? Ja, lite. Vi får se hur det går. Förhoppningsvis är det ju bättre, men annars så vet jag ju vad jag ska träna på. Så att det vi gör här nu till exempel är ju att kolla just uthålligheter, laktatprofil. Ja, så det gör vi, och även VO2 max. Även om man cyklar långt, så att det är ju, man gör ju i princip samma tester på cykel som man gör på skidor. Så att det är bara... Så bara hämta en kalibreringsvätska här också. Så. Hur länge måste de ligga här? Nej, det tar några sekunder per mätning. 2,06. Det var ganska högt. Det var högt. Ja, vi ska se här vad som händer därefter. Det kan vara lite upp och ner i början innan det sätter sig. Känns det? Det känns. Var känns det? Det är inga problem med 1,5 minut till, va? Nej, det tror jag inte. Tempo 2. Det ligger på 17. 152. Du kan ligga på 160 och köra i 10 minuter. Tänk på det. Ja, okej, då kan du börja trampa baklänges där. Baklänges? Jajamän, bara för att få ur benen. Snyggt. Jättebra. Får den med. Kul. Hur funkar det här nu? För fan, du blev inte trött när hon gjorde cykeltestet. Det som vi, på ditt cykeltest nu, så hamnar vi på ett steg på eller strax över tröskeln. Ja. Och när det blir lite tveksamt så kommer nästa steg bli ganska hårt. Ja. Och sen för Fannys del, jag har inte sett hennes test, om du tycker att... Jag tror hon säger själv att hon tycker det var lätt. Jag tror att hon var tröttare än vad hon kände. Det finns på film. Det är bara att kolla hur trött jag var. Okej. Hur känns det nu då? Ja, men nu känns det lite bättre igen. Nu ska vi börja springa. Är du nervös?
löpningen är ju... Det här blir kul. Det är ansträngande. Det här vill jag att du ska göra länge. Ja. Det blir bra att veta nivån. Sen ska du bara hålla det också när du springer. Hålla mig. Hålla det tempot. Hålla den pulsen. Ta det lugnt. Ja, du menar hemma. Ingen mer mellanmjölk. Det var nästan så det stabiliserade sig lite. Ja. Det var lite... Kändes fullt i början. Tänk att du har 60 som drar dig. Nej, man kommer inte spela någon roll om man gör maxtestet bra. Snyggt hörru. Vad är känslan? Ja, men det känns bra. Var det jobbigare än cykeln eller lättare? Nej, det var lättare än cykeln. Men det... Jag vet inte. Det känns bra. Men det är ansträngande att springa inte så jättesnabbt. Det är väl det vi får öva på. Det ska bli kul. Sådär, får du hålla den för mig? Och hur vill du att vi ska heja på dig? Byt ihop. Bara skrika. Kör, byt ihop. Mosa nu. Gnäll inte, inget gnäll. Du har klarat elitstyrkans hemligheter. Du kan klara att springa några minuter på ett löpband. Tänk så. Är det bara några minuter? Ja, det är inte många minuter. Hur många minuter är det? Jag litar inte på dig längre. Ja, men det är inte, du ska inte springa en kvart liksom. Från och med att vi startar testet så är det mellan 6 och 12 minuter. Exakt. Men hur länge du kör har mer att göra. Det är bra att springa så länge som möjligt. Men bara för att vi slutar på nära 6 minuter så innebär det inte att testet är dåligt, utan det är bara att vi har startat högt. Sen när vi startar testet så är det dramatiskt. Så de första minuterna är transport, så är det några ansträngande minuter. Men inte först de sista 1 till 2 minuterna som är riktigt tuffa. Då gäller det bara att överleva. Och det är där man får gräva ner lite och köra på det. Okej. Och så vill man se typ att det planar ut, eller hur? Ja, vi vill att syreupptaget ska plana ut, eller till och med börja nästan minska syreförbrukningen under själva testet. Då vet man att man har gett allt. Man vill ha en tydlig platå. Och det är det som är definitionen av då VO2 max. Att man fortsätter att arbeta utan att det ökar liksom. Då har vi nått det. Och det innebär också att även om du klarar att springa 10 sekunder längre så får du inget bättre resultat. Utan när du väl har platåat så är vi liksom, har vi gått i mål på testet. Så nu gäller det bara att bita ihop. Ja. Kul. Lite avis ändå. Det är ju kul. Att få vara i det där jobbiga. Tänk, det är inte ofta man är i det där jobbiga. Få njuta lite också. Nej. När du ska vara i det där absolut jobbigaste. Och bara kämpa och hålla i. När man vill gråta nästan. Man håller på att trilla av bandet. Så man ska så sitta rejält, men man ska inte sitta helt orimligt hårt. Sådär. Fint. Ser perfekt ut. Du gör det jättebra. Bara tänka framåt hela vägen upp. Riktigt snyggt kört. Så, bara stiga på här. Hela vägen. Jättefin löpning. Grymt bra jobbat Patrik. Riktigt bra, riktigt bra, riktigt bra. Håll i, håll i, håll i. Kom igen. Riktigt bra kört. Jajamän. Bra jobbat Patrik. Kom igen.
bra. Fortsätt! Kom igen! Lite till. Du orkar! Håll i. Sjukt bra jobbat, sjukt bra. Riktigt bra kört. Fina ökade värden. Kom igen! Bra kört. Lite till. Håll i. Riktigt bra jobbat. Tryck på. Lite till. Nej. Jag har hängt på räckena där bara och kommer tillbaka. Riktigt jäkla bra kört på. Snyggt. Starkt jobbat. Och så annars kommer du tillbaka. Riktigt starkt. Sjukt bra. Det är bra. Jag bara gå ett finger under tiden du står och andas där. Så det här blir som sista på... Ja, blir max laktat. Ja. Ska jag komma tillbaka? Nej, det är jättebra kött. Starkt jobbat. Så, på denna mig. Så, nu ska vi gå igenom testresultat från idag. Så 56 i testvärde idag. VO2 max, det innebär att du kan tillgodogöra 56 milliliter i minuten syre och per kilo kroppsvikt. Det är ju liksom ett maxmått på din kapacitet, eller det vi gjorde med masken. Och det är den faktiska konditionen. Så att det är den centrala förmågan, så att säga, hjärta, lungor och blodsystem. Och den tar ju mer oavsett vad du gör. Oavsett om du springer, cyklar eller gräver en grop i trädgården. Hur kan jag påverka den då så den blir bättre? I första hand, som en redan vältränad person, så är det i första hand högintensiv träning. Men är man en otränad person, det räcker med att man börjar promenera 15 minuter om dagen extra om man är väldigt otränad. Men alltså, har man redan en hög nivå och tränar redan regelbundet, då är det framförallt högintensiv träning som man får upp VO2 maxet med. Och det här är bra, alltså ur ett hälsoperspektiv så är det ju väldigt, väldigt bra, helt perfekt. Och som du ser, om man jämför med ett befolkningssnitt bland män i din ålder, det är klart att du ligger väldigt, väldigt högt upp. Du tillhör liksom den yttersta 1%. Superior. Ja, men det har ju att göra med att jämförelsen med snittbefolkningen, alltså snittet i befolkningen är helt kass. Så att konditionsmässigt då. Så det är lätt att sticka ut. Det är väldigt lätt. Alltså tränar man bara lite regelbundet så tillhör man, och framförallt när man blir lite äldre också, så tillhör man den absoluta övre delen av befolkningen ganska lätt. Sen är det ju så att vill du liksom börja springa och cykla snabbare, det är klart att vi vill ha ett högre VO2 max. Ja, det vill man ju alltid. Men du ligger ju liksom precis under lokal tävlingsnivå i konditionsidrotter. Och ja, så att vi vill ju, när du gjorde testerna 2023 så hade du ju 62 eller 63 testvärde. Och det kan man säga så här, lokal tävlingsnivå, att vara med och racea lite. Och internationell nivå är ju liksom 70-75 och liksom världsnivå, olympisk nivå är 80-85 brukar man säga för killar. Så att det är ju liksom bra. Du kan ju göra alla sysslor obehindrat så att säga. Men nu gäller det att ta tag i det här och komma tillbaka. Ja, vi vill ju öka det här. Och du har ju en jättefin fysisk grund, så att det är så här, kan jag komma tillbaka eller kan jag öka det här? Så svaret på frågan är ju absolut ja. Det ska inte vara något problem. Sen har vi dina cykeltester här. Men vänta, hur kommer det sig att det har blivit lägre? Anledningen till att det har blivit lägre är för att träningsbelastningsnivån inte har varit densamma som du hade under 2023. Sannolikt då. Då var det extremt mycket cykling. Ja. Så extremt mycket. Så att det är både på kort sikt, att har man varit sjuk de senaste veckorna eller de senaste månaderna mycket eller inte fått samma samma total belastning, antalet högintensiva pass. Och total belastning är ju totala träningsmängden. Så har man inte fått till den de senaste månaderna. Men sen så går det tillbaka också, så att hade du en period i höst då du inte kunde träna alls och var sjuk väldigt mycket.
då ligger det, alltså det ligger kvar. Har du inte fått en bra träningsperiod sedan dess och så börjar rampa upp nu, och det är därför syreupptaget är lite sämre. Med det sagt, jag vet inte, ni får väl välja att klippa bort det, men många som tror att man har exempelvis sviter från virusinfektioner som har varit långvariga och tror att viruset är kvar. Det handlar oftast med att man fortfarande har jävligt dålig kondition. Man har liksom inte tränat upp sig. Så att det hänger, ibland kan det kan påverka hela säsonger om man har otur. Men samtidigt så finns det där, så att har du kommit igång med träning nu, har en bra bas. Nu finns det något att bygga på. Absolut. Ditt cykeltest från idag, så har du ju en jättefin profil. Cykeltester du hade från 2023, där var du ju väldigt uthållig och hade också en högre nivå i en cykling, så att dina uteffekter på dina trösklar i cyklingen hänger ihop också med ditt syreupptag som var bättre då också. Det här men du har fortfarande en väldigt fin liksom uthållig profil, det vill säga att uthålligheten finns där. Men vi är liksom 30 watt ner sedan noteringarna i 2023. Men det här är någonting som det är lätt att öka uthålligheten och nyttjandegraden i cykling. Det är det vi ser med laktattestet då. Det är ganska lätt att göra. Du behöver liksom bara cykla mer, lägga lite mer tid på träningen. Och har man inte mer tid så är det väldigt lätt också att använda sig av kontrollerade tröskel och medelintensiva intensiteter för att öka träningsbelastningen. Så att det här tror jag kommer att komma upp ganska snabbt för er då. Och sen så har vi löptestet från idag då. Det är samma sak här. Här avslutade vi dig lite för tidigt, men vi fick en bra referens på efter maxtestet i alla fall, på ditt maxlaktat. Så att du har liksom 4.30-4.35 fart i tröskel idag, och din uthålliga tröskel, den första tröskeln där den lågintensiva zonen slutar i 5.20 fart, vilket blir helt perfekt när du ligger på 5.30 och springer långpass då. För då är du lågintensiv. Och springer du längre, alltså klassiska zon 2-pass, så ska du hålla dig under 150 puls. Men det här är också någonting som jag tror att du kommer att öka ganska snabbt med mer regelbunden löpträning. Och samma sak här, din grunduthålligheten i löpträningen finns där. Så att du har ju liksom en ganska bra lågintensiv zon redan nu. Och flyttar vi bara upp det här lite grann så kommer ju farterna bli jättefina. Och sen så tittar vi på lång sikt. Du har målet med Swedman 2026 då, och det är Ironman-distans fast bergslöpning, lite längre cykling, lite stökigare simning. Ja, exakt. Där vill vi ju, självklart vill vi öka syreupptaget också, men vi vill ju göra det ännu uthålligare till dess då. Men det är ju det som är bra, vi har ju gott om tid, så det är ju så många träningsperioder framför oss då. Det ska bli riktigt kul att se. Nej, men det är långsiktiga mål och huvudmål i det här, även fast vi kommer göra massa på vägen dit med trailrun och swimrun och allt, och Hyrox och vad ni kör då. Så är det ju Swedman i juli 2026, alltså det är nästa år då. Det blir stora målet. Det är huvudmålet, så att fokus kommer ju vara cykellöpning, givetvis simning också. Det bedömer jag att du har hyfsat på plats i förhållande till de andra distanserna. Så att det kommer ju ändå vara fokus, men du kommer ju träna annat också. Men det är det som vi liksom lägger schemat mot det långsiktiga målet. Precis. Swedman är ganska krävande. Ja, men det är det ju. Det är en Ironman-distans, men det är 20 mil cykel istället för 18, och sen så avslutas det med ett bergsmaraton över Åreskutan. Ja. Och visst är det lite upp och ner på cykeln också? Ja, men det är det. Det är väl nästan 2000 höjdmeter. Det rullar ju på i Jämtland. Så att det är ju liksom en rejäl tävling, en krävande tävling. Och sen så är du så pass bra i grunden att du kan ju, alltså att det är klart att första gången man kör en sån tävling så är ju målet att genomföra och göra den bra och komma i mål. Men du har ju så pass hög nivå redan nu att du kan ju vara med och tävla lite också liksom. Så att, man vill ju göra det bra.
man vill göra det bra. Och så är det. Så är det. Nej, men så att det vi ska fokusera på nu de kommande veckorna, i och med att vi kommer jobba med program och coaching under tiden här nu, är egentligen att bygga en uthållighetsgrund, eller öka, du är redan uthållig, men att öka grunden något. Och därefter periodvis över vintern lägga in kapacitetsblock med för att öka ditt syreupptag steg för steg då. Så att vi kommer inte köra ett traditionellt konditionsidrottsupplägg där vi grundtränar en hel vinter, utan vi kommer använda grundträningsperioden för att öka din kapacitet då. Vilket egentligen går bara hand i hand med eventuella Hyrox-lopp och sånt under vintern. Ja, perfekt. Så det kommer bli väldigt intressant att se. Det blir spännande. Ja, riktigt kul. Jag är sjukt taggad på att köra loppet och jag hoppas ni gillar videon. Så glöm inte att prenumerera och likea. Så ses vi nästa gång.